Nu sätter vi igång arbetet med implementeringen av målen för hållbar utveckling. Startskottet har precis gått för Agenda 2030 och Sveriges arbete att nå de 17 globala mål som alla världens länder tillsammans antog vid det historiska mötet i New York i september förra året. Ett stort antal företrädare för regeringen, kommun och landsting, näringsliv, fackföreningar, ideella organisationer, hovet med flera samlades i Stockholm. Det finns ett enormt engagemang där ute för att jobba med de här frågorna och nu sätter vi igång det organiserade, systematiska arbetet med implementeringen. De globala målen ska nås på 14 år och handlar bland annat om att utrota fattigdom och hunger i världen, om jämställdhet mellan kvinnor och män, flickor och pojkar, en god utbildning för alla och att klimatförändringarna ska bekämpas. Det är fantastiskt att världen har samlat sig till ett sånt här ambitiöst utvecklingsprogram och mål. Och 15 år, eller 14 år är det ju egentligen bara. Det är inte särskilt lång tid, så vi har ett jättejobb att göra. Vad betyder det att det är sånt brett spektrum av deltagare här idag? Ja, det är helt avgörande. För ska vi lyckas med den här ambitiösa agendan att faktiskt förändra hela världen till 2030, då måste alla vara med. Vad gör ni för att Sverige och världen ska kunna uppnå de här globala målen? Vad vi framförallt gör är att utveckla produkter och tjänster som driver hållbarhetsfrågorna framåt. Så att vi satsar mycket på till exempel miljöfrågorna och säkerhetsfrågorna i vårt innovationsarbete för våra produkter. Forskning och utbildning ska jag vilja säga är ju en helt samhällsbärande funktion. Vi måste ju vara med i hela arbetet kring hållbarhetsmålen. Det handlar ju dels om att kunna peka på och ta fram lösningar, men det handlar också om att kunna analysera och hantera till exempel olika intressekonflikter som faktiskt finns mellan målsättningarna. Sverige anses ha bäst förutsättningar att nå de globala målen. OECD har gjort en genomlysning av alla sina medlemsländer. Och där ligger Sverige topp, tätt följt av Norge och sen Danmark och Finland. Det är klart att Sverige har en rad fördelar, men vi har också stort ansvar i och med att vi har kommit så här långt. Vi är ett rikt land och vi kan också visa andra länder hur vi har lyckats med det här. Vi från länsstyrelserna, vi jobbar ju väldigt brett. Vi har ansvar för väldigt många frågor och det gemensamma nämnaren för det hela är ju hållbar utveckling. Vilket gör då att vi har alla möjligheter. Att vi har en så här ambitiös agenda betyder ju inte att det här faktiskt sker av sig själv, utan vi kommer ju behöva jobba jättemycket för att vara påtryckare för att säkerställa att den implementeras. Kommer Sverige och världen klara målen? Det är jag övertygad om. Vi har alla de olika perspektiv som behövs för att vi ska få en hållbar utveckling i världen.